Så just nu så testar vi, sätter upp de tält som vi kommer att, när vi har fått byggloven färdigställd och begäran från Migrationsverket då, att vi ska aktivera det här lägret. Ta emot som ett tillfälligt boende för de som kommer som flyktingar just nu. Därför att boendet är ju en väldigt trång sektor. Och de här tälten är ju väldigt fina tält. De är vinterbonade, eluppvärmda, isolerade och de är möblerade med sängar. Och vi kommer också sätta upp ytterligare anläggningar här med dusch och toalett och så vidare. Och de är eluppvärmda så att brandsäkerheten är hög, det finns brandvarnare, det, som ni ser där så finns det brandsläckare utanför etc. Så vi bygger upp en tillfällig boendemöjlighet för, som en sluss kan man säga, åt Migrationsverket på deras begäran för att då kunna ta hand om de första dagarna, nätterna i Sverige innan man slussas vidare in i Migrationsverkets mera, ja, andra typer av boenden. Mm. Vad kommer det vara för vaktsituation här då vid tältlägret? För det första så är ju det här tältboendet då uppsatt på vårt verksamhetsställe här i Revinge, som ju är ett skyddat område. Men det kommer dessutom att vara ett inhägnat så att det här blir ett avskilt område. Och vi kommer att se till tillsammans med Migrationsverket, för det är ju Migrationsverket som ansvarar för boendet här då, att vi har säkerhetsskyddsronderingar och annat. Vakter.